Okej, då kan jag börja här. Claes Jansson heter jag och jobbar då framförallt med börsnoterade företag och inom finansiell rapportering och redovisning inom IFRS-området. Och jag ska börja här och prata om de här nyheterna som vi har här och som vi behöver bevaka nu på kort sikt och lite längre sikt framöver här. Vi kan väl börja att visa den här första bilden kanske. Tack så mycket. Ja. Bra. Vi ser här då att vi har en hel del nya standarder och ändringar i standarder som trädde i kraft 2021 och 2022. Och så har vi några som trädde i kraft lite längre fram här då. Och sen har vi även några agenda decisions från NIFRIX här. Man kan väl konstatera då att vi under de här senaste åren haft det ganska lugnt på redovisningsfronten. 2018 och 2019 översköljdes vi av stora förändringar på redovisningsområdet i och med implementeringen av intäktsredovisningsstandarden IFRS 15. Vi hade ju standarden om finansiella instrument IFRS 9 som då trädde i kraft 2018 och sen 2019 så trädde ju den här nya leasingstandarden i kraft. Och alla de här tre standarderna då var ju ganska fick ju ganska stora effekter på företagens redovisning så att det var ju stora implementeringsprojekt då att ta hänsyn till. Men nu under 2020 och i år 2021 så har det inte varit så stora förändringar och vi ser inte framför oss några stora förändringar 2022 heller egentligen. Men vi ska titta nu på några av de här mindre förändringarna ändå så att ni har koll på det i varje fall. Och vi kommer sen att avsluta det här passet med att prata om några ändringar som är på gång inom ISB, vad de jobbar med för närvarande i sin arbetsplan. Som ni ser här då så är det några grejer då som trädde i kraft 2021 och 2022. Och det gäller då en referensräntereformen bland annat som Pio kommer att prata om här lite längre fram alldeles strax. Och vad den har för effekter på redovisningen. Sen har vi då också i kölvattnet av covid-19 så har det skett några förändringar då i standarden IFRS 16 där man infört några lättnadsregler kring redovisning av hyresrabatt för leasetagaren. Och det har man då sagt då att sådana här hyresrabatter kan man då i vissa undantagsfall då få redovisa som negativa variabla leasingkostnader i sin resultaträkning och ta de effekterna i takt med att man får de här hyresrabatterna. Sen har vi då även frågor kring materiella anläggningstillgångar och lite några små ändringar i den som vi kommer att komma tillbaka till alldeles strax, liksom förändringar i IS37 och kring förlustkontrakt. Och sen så när det gäller årliga förbättringscykeln i IFRS så tar vi inte upp det idag. Det finns några små förändringar som inte har någon större bäring på de flesta företag så det kommer vi inte kommer prata så mycket om idag. Vi kommer lite längre fram prata om effekter som träder i kraft 2023 och 2024. Några av dem, ett axplock av de sakerna. Vi tänker inte prata om IFRS 17 och försäkringskontrakt eftersom det påverkar rätt få företag. Vi har ändringar kring upplysningar om redovisningsprinciper som vi då kommer att prata om senare idag. Inte i det här passet men lite senare idag. Och vi har några andra ändringar kring uppskjuten skatt bland annat som vi kommer att prata om i det här passet. Och de övriga grejerna kommer vi inte att prata om nu i det här passet. Jag tror att vi släpper in Pio här för att prata om IBOR-reformen. Ja, IBOR-reformen. Ja, vad är det? Ja, IBOR det står ju för Interbank Offered Rates och det är den ränta som de stora bankerna erbjuder varandra när de ska låna pengar sinsemellan. Och den används typiskt sett som en referensränta för en stor mängd lån till rörlig ränta och ett antal derivatinstrument som bankerna har sinsemellan och naturligtvis till våra företag. Och vad är då det här med IBOR-reformen? Vad är det som ska ändras? Jo, det är så här att efter finanskrisen så kom man underfund med framförallt i London att
den här räntan var ganska lätt att manipulera. Det var ett litet antal personer som satt och fastställde den här räntan var dag. Man gav bud och man kunde ganska enkelt komma överens om att flytta på räntan lite grann och tjäna grova pengar på det. För det här är ju miljarder och åter miljarder med finansiella instrument som är kopplade till de här referensräntorna. Det här gillade ju förstås inte våra globala regulatorer, utan man satte tryck på världen att nej, men nu måste vi hitta ett bättre sätt, ett stabilare sätt att fastställa de rörliga räntan som påverkar ekonomin för så många företag. I Europa tog det här sig uttryck i den så kallade benchmarkregleringen, eller BMR. Och den har ju då satt upp ett antal regler för hur en sån här referensränta ska fastställas. Och man tycker väldigt mycket på att det ska vara transaktionsbaserat i så stor utsträckning som möjligt. London, ja, England, ingick ju i EU vid det här, alltså när benchmarkregleringen kom igång. Men oavsett det, så samma typ av reglering pågår också i USA, i Japan, Asien. I stora delar av världen försöker man införa samma regler att säkerställa att de här räntorna verkligen är transaktionsbaserade. Så det inte är upp till ett antal personers, ska vi säga, godtycke att fastställa de räntorna som styr hur mycket ett företag kommer att betala för sina lån. London, där tog den övervakande myndigheten FCA det ganska drastiska beslutet att säga att nej, vi avskaffar LIBOR. LIBOR får inte kvoteras i framtiden. Och där sa man då från början att vid slutet av 2021, alltså om 3 månader, skulle de flesta räntorna vara avskaffade. Sen blir det inte riktigt så. LIBOR för pund, yen, schweizerfranc kommer att försvinna om 3 månader. Så har man lån med rörlig ränta i någon av de här valutorna, så kommer förändring att ske. Om det inte redan har skett i de här lånen, så kommer man måste förändra räntesättningen. Så det är ju så att säga, har man den typen av tillgångar idag, så kommer man snart att bli påverkad. Har man lån i US-dollar som är kopplat till LIBOR, och då har man lite längre tid på sig. US-dollar LIBOR kommer att försvinna sista juni 2023. Så där har vi ytterligare 18 månader på oss. Jag tror det kan vara fler företag i Sverige som har US-dollar-lån som är kopplade till LIBOR. Så det här är ju någonting som kommer ske snart. Ja, men vad händer då? Ja, uppenbarligen så måste man göra om lånen. Och derivatinstrument som man har eventuellt för att byta räntorna till någonting annat. Ja, vad kan man byta till då? Ja, vi har fått ett antal då så kallade alternativa referensräntor. I USA kommer det att heta SOFR, som är Secured Overnight Financing Rate. I England har vi SONIA. Båda de här räntorna kommer att vara helt transaktionsbaserade och är något helt annat än den gamla LIBOR-räntan. I Europa, euron kommer att koppla till Euribor kommer att bestå. Den är redan reformerad för att bygga mycket mer på transaktioner än vad den har gjort hittills. Vad gäller det Sverige då? Ja, Riksbanken introducerade sin nya referensränta Swester med första handelsdag 2 september. Så den har varit igång i knappt en månad. Det är en overnight-ränta. Den är helt transaktionsbaserad, bygger på transaktioner på penningmarknaden. Men vad kommer hända med STIBOR? Jag vet inte riktigt faktiskt. Bankföreningen och administratören av STIBOR har arbetat för en reform på liknande sätt som Euribor för att möjliggöra för STIBOR att bestå. De ska lämna in en ansökan om godkännande till Finansinspektionen innan årsskiftet.
Annars så kommer han att bryta mot benchmarkregleringen. Det finns inget beslut om att Stivord ska tas bort. Men just nu så vet vi att ansökan är inte inlämnad. Det är 3 månader kvar och vi vet inte hur den kommer att se ut. Och rent krasst kommer det att fungera. Riksbanken var lite skeptisk när de lanserade Swestern till om Stibor verkligen kommer att kunna visa den kvaliteten, det vill säga vara så pass transaktionsbaserad som benchmarkregleringen kräver. Så att vi får väl se. Jag skulle tro fram när vi kommer fram till årsskiftet så vet vi betydligt bättre om vad statusen är. Är det då, jag menar, man kan ju tycka att ja, det är väl bara att gå in i kontrakten, byta ut de här 5 bokstäverna LIBOR, eller 6 bokstäver STIBOR, mot den nya räntan. Ja, riktigt så enkelt är det inte. De fungerar lite olika. De transaktionsbaserade räntorna är idag overnight-räntor. Ska man få till en 3-månadersränta så kommer den vara bakåtblickande. Till skillnad från STIBOR som idag är då man sätter räntan dag 1 för en 3-månadersperiod så vet man vad man ska betala om 3 månader. Så kommer inte en framtida SOFR-ränta eller SONIA-ränta att fungera. Dessutom så är det ju annan typ av kreditrisk i räntorna. Jaha, vad betyder det här då ur ett redovisningsperspektiv? När vi pratar väldigt mycket om bakgrunden. Ja, den ändring som gjorde IFRS 9 och flera andra standarder här är ju till för att förenkla. Vi behöver skulle vi göra det enligt huvudregeln i IFRS 9, ja, då skulle vi titta på de nya kassaflödena enligt SONIA till exempel. Och så skulle vi diskontera dem med LIBOR, för det är den ursprungliga effektivräntan. Enligt huvudregeln får man inte bara liksom ändra effektivräntan till en ny räntebas. Det gör därtill den här ändringen av IFRS 9 möjligt att på ett väldigt enkelt sätt får man ändra till en effektiv till den nya referensräntan som effektiv ränta. Så det kommer göra övergången mycket, mycket lättare. Det kommer också påverka säkerhetsredovisning. Det här är ju kravet att man inte idag får ändra dokumentationen och ändra exempelvis vad som heter den säkrade risken. Vilket man ju kommer göra, behöver göra om nu LIBOR var den säkrade risken i en säkringsrelation. Lättarna säger att ja, nu just för det här enda målet får vi gå in och ändra dokumentationen. Vilket gör att vi får en relativt enkel resa, även om vi behöver göra en del fotarbete för att få saker på plats. Den tredje området i ändringen är kanske då inte en förenkling, men naturligtvis så krävs det ju en del upplysningar om hur pass påverkad man som företag är av den här reformen. Så det är klart, har ni pundlån, rörliga pundlån som är kopplade till LIBOR idag, så kommer ni i årsredovisningen ha behövt göra någonting för att ert avtal kommer att ha ändrats. Och då vill ju förstås marknaden veta hur mycket det har varit och hur det har funkat. Det andra området, jag menar, har ni US-dollarlån, ja, men då vet ni att inom 18 månader så kommer våra lån att behöva förändras. Våra derivatinstrument kommer att behöva modifieras. Ja, då måste man ju förstås berätta om hur mycket av den här typen av lån har man och hur långt de har kommit i processen. Så lite mer upplysningar, det kanske inte är en förenkling, men det ska ju ändå hjälpa läsarna att förstå vad som händer. Grund och botten kanske inte händer så mycket för många företag idag. Jag tror det kommer hända mer under de kommande 2 åren. Och skulle mot förmodan Stibor försvinna, ja, då har vi ganska mycket att göra efter årsskiftet. Med det över till leasing, Cecilia. Ja, nästan i alla fall. Rätt nummer på standarden, men jag ska prata om materiella anläggningstillgångar här. Det finns IAS 16, materiella anläggningstillgångar, innehåller ju regler om vilka utgifter vi ska aktivera i anskaffningsvärdet för en materiell anläggningstillgång. Den här ändringen av IAS 16, det innebär att nya regler införs kring hur ska vi redovisa
ersättningar som vi kanske erhåller när vi testar en maskin, vill säga innan den har tagits i bruk. Och de här nya reglerna, de säger att de eventuella intäkter då man får innan man tagit tillgången i bruk, de ska vi redovisa i resultaträkningen. Därutöver så inför man faktiskt lite upplysningskrav kopplat till det här. Och det är upplysningar kring inkomster och utgifter kopplade till den här försäljningen. Den här ändringen, den träder i kraft den 1 januari 2022. Och vi kan väl säga att det är ju inte många bolag vi förväntar oss att den här ändringen ska träffa. IAS beskriver själva i Basis for Conclusion till den här ändringen att gruvindustrin till exempel är en sån bransch som kan förväntas påverkas av den här ändringen. Det är lite knixiga övergångsbestämmelser skulle jag säga. Men man kan säga att lite, det står komplicerat här på bilden. Men lite förenklat så tycker jag att man kan säga att vid eller efter den första perioden som redovisas i de finansiella rapporterna när man tillämpar ändringen. Alla tillgångar som då inte har påbörjats avskrivningar för, de träffas av den här ändringen. Och då måste man tillämpa den här nya regeln retroaktivt på dem. Men man behöver inte gå längre tillbaka för eftersom det skulle vara ganska kostsamt för bolagen. Så en ganska en mindre förändring som inte träffar så många bolag. Så vidare till Claes för ytterligare en ändring. Då ska jag prata om ändringen som har gjorts av IAS 37 och som ni ser längst upp i högra hörnet gäller från 1 januari 2022 då. Alltså nästa år. Och IAS 37 handlar ju om avsättningar, en viktig standard kring avsättningar. Och här har man då varit inne och gjort lite förtydliganden i vägledningen kring ett specifikt område som just gäller förlustkontrakt. Så det här handlar bara om förlustkontrakt så att säga i de fall man har ett sånt och gjort en avsättning för ett förlustkontrakt. Och när man läser IAS 37 så framgår det där att avsättningar för förlustkontrakt gör man om de oundvikliga utgifterna för att fullfölja ett kontrakt överstiger de förväntade ekonomiska fördelarna. Och det ändras inte i och med den här ändringen utan det är det som gäller. Vad som man nu har gjort och förtydligat är vad menas med de här utgifterna för att fullfölja kontraktet. Det är det man har varit inne och försökt detaljstyra i lite större utsträckning då. Då kan man ju se här då på den här bilden att sådana här tillkommande utgifter för att fullfölja kontrakt, alltså direkta kostnader eller särkostnader som direkt arbete och direkt material, det har nog företag i praktiken inkluderat när man har gjort sina beräkningar och bedömningar kring om man har en avsättningsbehov för förlustkontrakt. Så det tror jag vanligtvis historiskt sett har inkluderats. Men det som inte varit särskilt tydligt då och kanske lite blandad praxis på området är om man har beaktat sådana här indirekta kostnader, exempelvis fördelning av utgift som hänför sig direkt till fullföljandet av det här kontraktet då. Exempelvis har man beaktat en fördelning av exempelvis avskrivningskostnader på en maskin som man använder för att fullfölja det här kontraktet eller inte. Så där har vi då sett mixat praxis. Många företag kanske bara inkluderat de här tillkommande utgifterna för att fullfölja kontraktet och inte beaktat de här andra indirekta kostnaderna. Så att här har man då sagt då i den här ändringen att man ska beakta båda de här två komponenterna. Både tillkommande utgifter och sån här, en fördelning av andra utgifter. Ett full cost approach snarare än man ska beakta då. Så att här är någonting som företagen nu måste fundera på när man gör sina bedömningar kring avsättningar för förlustkontrakt då. Att man titta på båda de här komponenterna och gör bedömningar kring om det finns ett behov för en sån här avsättning då. Övergångsbestämmelserna då, ja, det är inte retroaktiv tillämpning av det här utan den här gäller som sagt från 1 januari 2022 och man ska tillämpa den här för första gången då 1 januari 2022 och beakta då
eventuella såna här avsättningar vid den tidpunkten, vid ingången av räkenskapsåret, och göra den avsättning som krävs baserat på de här nya reglerna då vid ingången av 2022. Och den effekten, om det finns någon, bokar man mot ingående eget kapital då 2022. Så man går inte tillbaka och ändrar jämförelsetalen för 2021 i det här fallet. Så det är förenklade övergångsregler. Nästa standard som man har ändrat på är IS-12, och där har man då ändrat lite grann kring en specifik frågeställning, nämligen hur ska man se på det här med uppskjuten skatt när man har vissa en transaktion som leder till uppskjuten skatt både på tillgångssidan och skuldsidan. Och det är ju typiskt sett förekommande på leasingtransaktioner då. Där man då både har en nyttjanderättstillgång på tillgångssidan och en leasingskuld på skuldsidan, så att säga. Och där då kan uppkomma den här situationen att man får en temporär skillnad både på tillgångssidan och skuldsidan samtidigt. Vi kan även få den här effekten på lite mindre vanligt förekommande situationer, när man i vissa industrier så gör man såna här avsättningar för nedmontering och bortforsling och återställande av ett område efter det att man kanske har använt en tillgång då under sin nyttjandeperiod, så att man har såna här avsättningar och man då aktiverar de här utgifterna även i anskaffningsvärdet på sin materiella anläggningstillgång. Så även i de fallen kan man ha både en tillgång och skuld samtidigt som uppstår utifrån samma enda transaktion och som då aktualiserar de här reglerna. Och den här regeln kring IS-12 som jag kommer komma in på här gäller från 1 januari 2023 eller senast. Det gäller inte 2022 utan från och med 1 januari 2023 och med retroaktiv tillämpning kan man säga just i det här fallet. Men vi ska prata lite grann om uppskjuten skatt och leasing då för leasetagarna. Leasetagarna redovisar en nyttjanderättstillgång och en leasingskuld i sin balansräkning. Nu ska vi göra en bedömning här om det uppstår en temporär skillnad eller inte på leasingavtalen. Och när det gäller just leasingavtal i Sverige så vet vi ju det att i juridisk person i Sverige så redovisar ju man inte de här leasingavtalen i balansräkningen, utan man redovisar de här off-balance i och med att vi tillämpar operationell leasing i normalfallet i juridisk person. Oavsett vilket regelverk man följer i juridisk person i Sverige så gör man det av skattetekniska skäl. För att inte förlora sin rätt till räkenskapsenlig avskrivning då. Och det innebär att man får skattemässigt avdrag baserat på den här redovisningen man har i juridisk person. Att man kostnadsför den här operationella leasingavgiften linjärt över leasingavtalets löptid. Så man har inte någonting i balansräkningen. Och vår bedömning av de här leasingavtalen i Sverige då är att därför att såväl nyttjanderättstillgången som leasingskulden har ett skattemässigt värde på noll. Och när vi jämför då det skattemässiga värdet på noll med de redovisade värdena som uppstår i samband med att man ingår ett leasingavtal, så uppstår det då en skattepliktig temporär skillnad på nyttjanderättstillgången och en avdragsgill temporär skillnad på leasingskulden. Som då leder till de här uppskjutna skattefordringarna och uppskjutna skatteskulderna helt enkelt på de här posterna. Så att vi har då, som ni ser, en skattepliktig temporär skillnad på nyttjanderättstillgången, avdragsgill temporär skillnad på skulden. De är som sagt lika stora vid ingången av de här leasingavtalet, och de ska då redovisas i ett bolag då, i en koncern, de här temporära skillnaderna. Men man ska tänka sig då att nu pratar vi om svenska leasingavtal i det här fallet, att det är så att vi bedömer att det skattemässiga värdet är noll då, både på leasingskulden och nyttjanderättstillgången. Och det kan ju vara annorlunda i vissa andra länder där man har annan skattelagstiftning. Vad innebär då den här bedömningen av svenska leasingavtal? Jo, det innebär ju då att vi har uppskjutna skattefordringar och uppskjutna skatteskulder kopplat till de här posterna i balansräkningen. Däremot så kan man ju då i balansräkningen nettoredovisa uppskjutna skattefordringar och uppskjutna skatteskulder som uppkommer från en och samma transaktion, i och med att det här bolaget då har de här skattefordringarna och skatteskulderna gentemot samma skattemyndighet, så att säga, den svenska skattemyndigheten. Så att man kan kvitta de här och bara redovisa nettot av de här fordringarna och skulderna som en uppskjuten skattefordran eller uppskjuten skatteskuld i balansräkningen för respektive bolags
poster. Och sen så krävs det då tilläggsupplysningar kring de här uppskjutna skattefordringarna och uppskjutna skatteskulder. Och det krävs brutto då, så att man talar om hur mycket som hänförligt till leasingskulderna respektive nyttjanderättstillgången. Och nuvarande praxis då, om man ska kommentera det lite kort, hur ser praxis ut i Sverige, så är den nog lite blandad. Många företag har redovisat uppskjuten skatt på sina leasingavtal enligt IFRS 16 då, men då kanske de bara har gjort på det sättet att man tar en uppskjuten skattefordran eller uppskjuten skatteskuld på sin nettoposition. Om man då har en nettoskuld, om leasingskulden kanske är högre än nyttjanderättstillgången, så har man uppskjuten skatt på den nettopositionen så att säga. Och medan vissa andra företag kanske redovisar uppskjutna skattefordringar och uppskjutna skatteskulder brutto då, det spelar ju ingen roll i balansräkningen eftersom man kvittar de här mot varandra, men i notapparaten kan det få effekt då. Men sen så finns det då företag som inte redovisar någon uppskjuten skatt alls, eftersom de kanske har tolkat det, vilket är fullt möjligt idag då, utan den här nya vägledningen, så har de tolkat att det är vid första redovisning av en tillgång och skuld som det sker när leasingavtalet ingås då, så uppkommer ingen effekt på det skattepliktiga resultatet eller på redovisat resultat i resultaträkningen. Så därför kan vi tillämpa det här undantaget i första redovisning av en tillgång eller skuld, och så redovisar man ingen uppskjuten skatt på de här leasingavtalen helt enkelt. Så att det är också en fullt plausibel eller möjlig tolkning i dagsläget då. Så att det finns vissa företag som inte redovisar någon uppskjuten skatt alls då i dagsläget. Och då måste man ju fundera på vad som händer den 1 januari 2023. Så företag som inte har redovisat någon uppskjuten skatt alls, de måste ju tillämpa det här då från och med 2023 med retroaktiv tillämpning på 2022, att redovisa uppskjutna skatter på sina leasingavtal. Och företag som redan har redovisat uppskjuten skatt på sina leasingavtal, de kanske inte får någon påverkan alls då, i varje fall inte när det gäller balansräkning och resultaträkning då, eftersom de har beaktat det här då. Men upplysningarna i not vad gäller de här temporära skillnaderna kan påverkas då, i och med att man här då kräver upplysning av bruttoeffekterna. Ja, supply chain financing är nästa ämne. Och det här är då ett beslut som IFRIC har tagit under året. Ja, eller egentligen slutet av förra året. Och vad handlar det om då? Jo, startpunkten var det engelska bygg- och servicebolaget Carillions konkurs, som gjorde ganska stort avtryck i den engelska ekonomin. Det ledde till att ett av ratinginstituten skickade in en fråga till IFRIC om, men hur är det när man har supply chain financing? Vad är det för upplysningar som man, eller hur bör det redovisas, och vad är det för upplysningar man ska lämna enligt IFRS? Man kan väl säga att IFRIC tittade på frågan och tyckte väl att egentligen att IFRS ganska klart. När det gäller klassificering i balansräkningen, så ska man ju utgå ifrån postens karaktär och funktion. Är det här upplägget, alltså supply chain financing, handlar ju mycket om att ge leverantörerna möjlighet att låna på kundens så där kreditvärdighet. Så om man är ett stort företag, så kan man säkert bättre möjligheter att, eller har man bättre kreditvärdighet än vad leverantörerna har. Så om man nu har ett sånt här upplägg, ska då det stora företaget betrakta det här fortfarande som en leverantörsskuld, eller är det faktiskt en bankfinansiering? Och då ska man utgå ifrån karaktären och funktionen. Är det mest likt en leverantörsskuld, ja, då ska man fortsätta att redovisa som en leverantörsskuld. Men har man förlängt kredittiderna eller gjort annat så att det mer påminner om en bankfinansiering, ja, då ska man ju ta bort leverantörsskulden och redovisa det som bankfinansiering istället. Och det här påverkar förstås nyckeltalen. Och då konstaterar man då, vad är en leverantörsskuld? Jo, det utgör en skuld för en leverans av vara eller tjänst. Den är fakturerad eller avtalad med leverantören och utgör en del av rörelsekapitalet. Och i alla andra fall så är det inte leverantörsskuld. Vad gäller kassaflödesanalysen kom också frågan då, var ska det här placeras då i kassaflödesanalysen?
Ja, är det fortfarande en leverantörsskuld i balansräkningen, ja, då kommer betalningen av själva leverantörsskulden att utgöra ett kassaflöde från rörelsen. Men om det inte är det då? Ja, då kan man ju fundera på, ja, i samband med att man tar bort leverantörsskulden, går det något kassaflöde till någon? Eller är det bara så att, så att banken gör någonting internt? Man förvärvar den här fordran på mig och det går inga kassaflöden. Ja, det där kan väl inte påstå att man verkligen bottnade i, utan det är en bedömning av vem är det som faktiskt ger uppdraget om att betala. Så konstaterade IFRIC. Vad som kanske är viktigare är att konstatera att de tilläggsupplysningar som man förväntas göra behöver nog ses över. Vilka är de bedömningar som ligger bakom beslutet att det är antingen en leverantörsskuld eller en övrig finansiell skuld? Man kanske behöver lämna lite upplysningar om omfattningen av det hela. Vad det finns för villkor. Går det här att säga upp ganska fort om man inte så att säga, sköter betalningarna? Och kanske ett särskilt fokus då på likviditetsriskupplysningarna. För det är klart, om du har 1 miljard i leverantörsskulder till 100 eller 200 olika leverantörer, så är det en helt annan likviditetsrisk än om du har en motpart som kan säga upp den här finansieringen om 30 dagar. Över till dig, Cecilia. Tack. Ja, nästa så kallade NIFRIC, det vill säga att IFRS IC eller IFRIC agendabeslut som innebär att man bara tycker att det är en tolkning av standarden så som den har skriven. Det är en NIFRIC som behandlar konfigurerings- och kundanpassningsutgifter som man har i ett cloud computing lösning. Och bara för att sätta era tankar rätt här, så tänk nu att ni befinner alltså er på köparsidan. Det är ni som köper cloud computing lösningen, inte de som levererar den. Och vad är då cloud computing? Ja, det är ett sätt att leverera IT-tjänster. Man brukar kalla det software as a service. Det innebär helt enkelt att mjukvaran finns i molnet. Det är inget som ni som köpare laddar ner på er hårdvara. Utan man får tillgång till det via molnet. Och IFRS IC idag publicerade den här NIFRIC:en och i den behandlas hur utgifter kopplat till just konfiguration och kundanpassningstjänsterna, hur ska sådana utgifter redovisas i de här arrangemangen. Det som kan bli utfallet av den här NIFRIC:en är att vissa bolag kommer att vara tvungna då till att kanske kostnadsföra tidigare aktiverade utgifter. Tack. Ja, hur ska vi då jobba med när vi tittar på den här typen av arrangemang? Hur börjar man sin analys egentligen för att se om man då har ett problem där man har aktiverat för mycket? Det lättaste sättet är nästan att börja fundera, vem var det som utförde de här tjänsterna? Om det är företaget självt, det vill säga köparen, då tittar vi på definitionen av en materiell eller immateriell anläggningstillgång och ser, uppfyller de här utgifterna då kriterierna enligt IAS 38 för att kunna aktiveras? Och vi kan väl säga att det vanliga svaret på den frågan kommer tyvärr då vara nej, om man blir tvungen till att kostnadsföra de här utgifterna man har haft när aktiviteterna utförs. Men det kräver såklart en analys i varje enskilt fall. Om det är själva leverantören av IT-tjänsten, SaaS-leverantören, då tittar vi återigen på samma fråga. Kan vi aktivera det här som en immateriell anläggningstillgång? Och det troliga svaret är nej, återigen. Och då kommer det knäckfrågan här då. Då ska man titta på om den här tjänsten som SaaS-leverantören har utfört för konfigurering och kundanpassning, är den distinkt från själva huvudtjänsten, SaaS-tjänsten? Om den är distinkt, det vill säga
Och då tittar vi faktiskt på, lite konstigt nog, IFRS 15-kriterierna. Om den är distinkt, då får vi kostnadsföra tjänsten för konfigurering när den tjänsten utförs. Det vill säga antagligen i början då, under en mycket kortare period än själva SaaS-perioden. Om den inte är distinkt så ska vi kombinera ihop den med SaaS-tjänsten, det vill säga över hela löptiden för kontraktet. Så att det är stor skillnad i redovisningen. Kostnadsföring om den inte, om den är distinkt, men om vi inte har en distinkt tjänst där, så ska vi då alltså aktivera det som en förutbetald kostnad och kostnadsföra över tid eller längre tid då. Om det är en tredje part som har utfört den här tjänsten, en underleverantör till exempel, till SaaS-leverantören, då tittar vi på återigen samma fråga. Möter de här utgifterna kriterierna för att redovisa som en immateriell tillgång? Och det sannolika svaret är som vanligt här, nej, att det gör inte det. Så då går vi vidare och funderar över om den här tredje parten är kanske en underleverantör till SaaS-leverantören. Och det finns inga exakta regler, så här kommer att vara föremål för en del bedömningar för att avgöra det. Anses de vara helt fristående då från SaaS-leverantören, så blir det så att vi får kostnadsföra de här tjänsterna i takt med att tjänsten levereras. Om vi däremot kan säga att ja, det är faktiskt en underleverantör till den här SaaS-leverantören, då hamnar vi tillbaka i den här frågan kring om det är distinkt eller inte. Också naturligtvis en väldigt svår bedömning när man då själv inte är SaaS-leverantören och ska sätta sig nästan i SaaS-leverantörens skor och avgöra om det var distinkt eller inte. Så en komplex bedömning, och när ska vi då ta tag i den? Ja, NIF-rikar är tolkningar av nu gällande IFRS-standarder. Det innebär att den gäller ju just nu. Men det är klart att det kan innebära att en del bolag ändå måste retroaktivt omräkna och har inte gjort så som den nuvarande tolkningen är då. Det betyder att man måste räkna om sina jämförelsetal och upplysa om dem, det är väsentligt, de ändringar man gör. När det gäller den här NIF-rikan så kan man väl säga att vi förväntar oss kanske inte att man hinner klart nu till Q3-rapporten, men däremot i årsbokslutet så bör man ha hunnit gå igenom den här analysen och ha omräknade siffror i sin rapport. Mm. Det var allt om den här NIF-rikan. Över till Claes. Mm. Tack så mycket. Då är vi klara faktiskt med genomgången här av de här skarpa ändringarna som trädde i kraft nu 2021, 22 och 23 så att säga. Så att vi tänkte avsluta här att titta framåt och se vad är på gång hos ISP. Vad finns på deras arbetsplan och vad är på gång så att säga de här sista minuterna då. Och tittar man här på den här sidan så ser vi att det finns ett antal saker. De håller på ISP med en hel del stora projekt kan man säga. Och det första då som ligger överst på listan här är frågan kring primära finansiella rapporter. Och där försöker ISP jobba med, man håller på med förslag då att hur man förbättrar kommunikationen i de finansiella rapporterna. Och här är fokus framför allt på resultaträkningsrapporten och hur performance presenteras i resultaträkningen. Ett utkast har publicerats och en remissperiod har passerat här då. Vi har ingen direkt tidsplan på detta då, när det kan komma en slutlig standard på det här området. Men det finns alltså tre huvudsakliga förslag i det här utkastet. Det första handlar då om hur saker och ting ska presenteras, hur man så att säga ska ordna upp
resultaträkningen i olika områden. Så man inför krav på tre helt nya delsummor, bland annat rörelseresultat då, men även två andra delsummor. Och sen så ska resultaträkningen delas upp i fyra olika delverksamheter. Man har dels operating eller rörelse. Man har integrerade intressebolag och joint ventures. Man har investing-aktiviteter och financing-aktiviteter. Så man har fyra olika områden här. Och man vill så att säga få företagen att jobba och presentera saker och ting på ett mer enhetligt sätt. För att man tycker att det rapporteras väldigt olika just nu i företagen. Svårt att åstadkomma jämförbarhet. Och det är ett skäl till den här stora förändringen då. En annan sak som man ändrar här i den här då, det är att man då vill att företagen ska upplysa lite mer, disaggregera information om operativa intäkter och kostnader. Så man har ett större krav då på att upplysa om kostnadsslagsfördelad information i not till resultaträkningen och även lämna upplysningar om ovanliga intäkter och ovanliga kostnader i not då, så att man kräver av företag att göra bedömningar. Vad är ovanliga intäkter och kostnader här? Det ska ni upplysa om det. Så det är ganska utmanande upplysningskrav faktiskt. Och sen så slutligen så inför man krav här i den här standarden, förslaget då, kring management performance measures. Det liknar då APMs som ESMA då reglerar, att liknande krav kommer att ställas från ISP på att man i not ska lämna upplysningar om såna här alternativa nyckeltal kan man säga då. Och liknande upplysningskrav som ESMA har i dagsläget kring sina alternativa nyckeltal helt enkelt, som man föreslår införas då även av ISP. Så det är väl den viktigaste nyheten som är på gång just nu som vi vill ägna lite tid åt. Sen finns det lite andra projekt här som jag kan nämna exempel på. Någon av de här kanske, det finns bland annat, så höll man på att gå igenom upplysningar. Ett upplysningsprojekt här där man funderar på vilka upplysningskrav ska vi ställa på företagen när vi utvecklar nya standarder i framtiden. Och man vill komma ifrån en checklistmentalitet där man bara checkar olika boxar, till att mer att företagen ska fundera på, vad verkligen, vilken information man ska lämna då till marknaden. Och där då ISP försöker att förklara då vad är intressenternas behov utifrån vår erfarenhet kring detta då, och vilken information behöver lämnas för att uppfylla det behovet hos analytikerna. Så det blir lite mer bedömningar då för både revisorer och företag kring vilka upplysningar som ska lämnas här helt enkelt. Så den kan jag nämna här. Bland annat som en del av det här projektet så gör man bland annat om att testa den här nya approachen på IS19 som är väldigt upplysningstung kring pensioner och IFRS13 som är väldigt upplysningstung kring upplysning och verkliga värden på finansiella instrument. Jag hoppar lite grann här ner och ser att det finns även någonting som PO pratade om här tidigare, supply finance arrangements. Där håller man på också att utveckla lite mer tankar och man förväntar sig att publicera ett utkast här i Q4 2021 på det området med ytterligare förändringar då kring upplysningar och så vidare. Sen finns det även ett annat område som man förväntar sig publicera ett utkast på inom kort. Det gäller uppdelning av skulder i kortfristiga respektive långfristiga skulder då, och som beror lite grann på hur lånekovenanter är skrivna och hur de är utformade. Så där förväntar vi oss också ett utkast här inom kort på det området. Avslutningsvis så finns det discussion papers. Det här kommer ta flera år, många år innan de här träder i kraft, så de behöver inte prata om i någon större detalj. Men det kanske viktigaste är väl den första då, business combinations, rörelseförvärv helt enkelt, upplysningar, goodwill och impairment. Och enligt det här discussion papers som kom nyligen då och som vi har haft en remissperiod på, så tänker sig Jesper nu att inte återinföra goodwill-avskrivning, även om inte det är helt det är inte helt uteslutet, för att det har ju kommit in mycket remissvar på det här och olika tankar, så vi vet inte var det här landar. Men i det här discussion paper så föreslog man inte återinförande av goodwill-avskrivningar. Men det verkar som att den amerikanska normgivaren har svängt i den här frågan, och där säger man nu preliminärt att man ska återinföra goodwill-avskrivningar, även om det är inte färdigt där heller. Liksom. Så vi får se vad som händer i USA och även här i IFRS. Man har sagt i det här förslaget i alla fall att
man ska förenkla nedskrivningstest. Att man ska inte kräva ett ordentligt nedskrivningstest, utan man ska bara göra det om det finns en indikation på värdenedgång, vilket ställer stora krav då på företagen för att bedöma, finns det en sån här indikation eller inte. Så att, för finns det en sån indikation, då ska man ha ett kvantitativt test kring nedskrivning helt enkelt. Så det är väl de viktigaste sakerna här jag kan nämna lite kort här, så jag tror jag stannar där helt enkelt och nöjer mig med det helt enkelt. Ja, då mina vänner, då vet vi vad som kommer hos ISB och normgivaren. Vi säger tack till Claes, framförallt om jag får låna pekaren där också. Ja, tack. Tack, tack, här. Så tack Cecilia, tack PO. Nu har vi koll på detta.